Jag har just bevittnat en så slätstruken debatt, partiledardebatt, att klockorna stannade. De fick inget sagt i stort sett. Det var det mest slätstrukna urvattnet jag hört på då. Om de verkligen skulle försöka ta tag i problem på allvar i vårt land någon gång i alla fall. Nej, det förmår de inte. De vågar inte. De gör för lite. Vi har samma problem år efter år. Och en del vågar inte riktigt ansvar. Ibland knappt ens i denna konstellation. I det paradigmskifte vi lever i. De borde försöka våga lite mer, va? Till de här nya regeringen. Det gäller dem också.
promise me one thing, man. Don't ever listen to crazy politicians. They can take you anywhere to the most crazy town. Metaphorically expressed.